Klassen har vi kallat Olsson på 05 till den 55. Ja. För att bli placerad ska man vara bättre än 4-4 och tiden 60,8. Och på fjärdeplatsen överläggande indikerar hur långt ska få en tag. Angelica, varsågod och rik. Angelica rider på hästen Chippen. Det är en timme Loalax född 2004 efter Quiet 32. Tack och bak. Ekstra ryttarinnan uppfödd av Gittehäst.